lät som jag fick in. Hade jag på maximum strength? Inte nu då. Maximum armor. Åh! Hämta gåsen! Ja! Ibland fäller jag frapsar och försöker prata. Kom an, minigun. Vad bra båda. Det är nästan disconnectar. Märker att det inte fungerar. Jag. Roligt. Lyckas få en pansarvagn utan pansarskott. Ja. Du vickar inte. Jo nu. Haha. Flip. Antar. Det här går på flyga. Tycker jag. Du tog inte. Jag lovar, vi slår upp samtidigt, en träffar för mig. Vad är det? Vad fan? Fäller, den här borde göra en bättre version av. Han kom bort. Det där måste vara lanse. Räkna ner eller något. Nu blir det krig. Vi campar inte så mycket med kanonen. Nu kör nära och börjar spraya istället. Ja, det spanar en bil på mig. Va? Vad fan, Felix, skulle du inte döda mig? Det var så jävla snygg, jag hade förberedde sig på att hoppa över bilen och så blev han ägd bakifrån. Bilsäck. Vad fan? Sluta sno mig eller sätt dig i min bil, Ola. Maximum strength.
inga däck kvar på den. Fan vad misshandlat. Två maskar. Aj! Ska jag komma döda eller? Varför ska jag komma döda mig? Du tog typ alla däcken i ett skott där. Okej. Snyggt. Maximum strength. No. Bajs på min skärm. Kan man inte skjuta sönder raketerna för den här? Och är rätt mot mig. Maximum speed. Cloak engaged. Maximum strength. Maximum armor. Men det skulle vänta då. Maximum armor.
för den tog sönder något eller? LOL. Du åker skridskor för helvete. Nu när du sköt mig så fick jag fullt energy. Du ska sköt mig nu. Nej, du ska ju flyga. Funkar fortfarande? Ja. Det funkar för mig. Ja, energy åkte upp där också. Fint, fint. Då fick jag reda på en avliden punglåter. Ett fälle. Ja, jag heter Oskar Snoken. Ja, jag heter Oskar Snoken. Ja. Ja, jag tror jag skulle få ett dampsvar av dig nu, men du håller ju bara käften. Oh shit! Vad fan! Vet du hur fult det ser ut när du jagar? Men sluta jaga mig med den här! Ja, det är släck. Var inne eller vad gör du? Nej, inte C4. Jo, det var det. Aj, fan.
Fan, det var bra idé. Hade det funkat? Det skulle inte ha en jävla hora! Vad fan är du då? Min farsa tog ju huvudet, han bara, gå och lägg dig eller något. Felix har gått och snikat, vi måste hitta honom nu, jävlar. Här är Orre. Visst är CP, jag hatar dig. Surf 2 banan suger, den här är bättre. Men hora! Snygg landning, idiot. Ja, 8:30, liksom jag ska åka ända upp till flämpan. Hand of God. Skadades du någonting där, Kevin? Till lasersikte. Någonstans där mellan det inte är ett gott säger. Nu är det bara att köra all out. Slakt! Min minigun tog slut. God. Ja, det känns som att man vet att du är där någonstans, men man vet inte var. Du kan komma in bakom.
Weiu. Weiu. Maximum armor. Maximum. Maximum armor. Maximum strength. Maximum armor. Maximum strength. Maximum armor. Maximum strength. Who's to know if your soul will fade at all? See up the one is all to fool the world. You lost your self-esteem along the way. Good God. Who's to know if... Maximum speed. Hemos Johan och Anneli, så spör det. Neråt! Så, så. Neråt, neråt! Nej! Hoppa ut och in! Deploy, deploy, deploy! Ja, vi är klar. Trapsa, nu. Lukt under dig, kom ner, kom ner, kom ner. Så, nu, nu. Nej! Framåt, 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 framåt! Han slog vad, han kom in i mitt rum och slog vad med mig om att jag skulle dö i helgen. Och att jag inte skulle ta 226. Jaha. Han bara, ah, okej. Okay. Så gjorde jag det, så jag bara, nej, jag höll 20 kors. Gå in och slå han. Det brukar jag.
och pengar för att åka och köpa. Så ska jag visa dem 1 kilo godis köpt från Tempo. Och du vet, det är så jävla dåligt för då kommer man bara göra dum. Ja. Jag har rätt. Ja. Ja, för fan. Får fråga Jakob till mig. Varför slår du vad om du inte håller vad jag slår vad om? Han brukar alltid göra det, gå och slå vad med oss, men sen ångrar han sig och säger nej, jag är sjukvård. Skämmar. Ja, det säger riktigt. Alltså, det bara strålar ut verk i mina fingrar. Alltså, jag kommer ju ha nypor som en jävla... Fan. Björn. Om man tittar på alla som jobbar där, så armar lika stora som låren på en själv. Ska gryta och skäms. Ja, men jag... Så där, ja. Nu ska jag gå och kolla när pizzan. Jag ska åka inte pizza. Jag är jävligt. Jag kan inte ta om det. Den där palmen kunde. Aj. Fan. Oh shit. Så vad fan var det där? Jag tar och hoppar och åker runt på magen. Ser fult. Jag hör inte vad du säger. Gör du, jag måste kolla. Nu. Flum! Fan vad den här banan är flummig alltså. Oh shit!
skuggor och nu smäller det! Där hade jag dött ut om den inte hade varit nerfad va? Ja. Ah, ser du bakom mig? Ja, jävla skitunge. Jupp. Ser du mig? Felle, säg något. Du håller på att döda mig med din mick eller något. Jag hör ingenting. Komsi, komsi. Vad fan var du? Hurra, men var du någonstans?